ska man fästa en. Välkomna ska du där vara tillbaka här nu video här på kanalen. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är Rugby BK mot HV71 idag. Vi spelar match mot HV idag. Det är HV som har gått ut två raka torskar. 3-0 mot Frölunda och 5-4 mot Örebro är det va? Och vi som var med mot Linköping med 6-4. Adam Lindström är som sagt avstängd. Och vi ska kolla line-upen nu. Vem står i kassen och så vidare. Det ska bli riktigt härligt. Det är Kristoffer Rifalk som står i kassen ikväll. Och det är Johan Gustafsson som backar upp honom i båset. Första vinnaren är Nils Höglander. Simon Ryfors och Leon Bristedt. Andra vinnaren är Everberg, Tamalini och Saar. Sen har vi Eriksson, Melker, Brady Ferguson och Sjögren som är på en ytterkant där. Erik Andersson, Bengtsson och Mattsson. Och Kevin Mansson som är lånad av Kristianstad tillbaka då på ett lån på denna matchen. Och kanske några till. Erik Jelena kör med Ekestor Jonsson som är första backpar. Det är Jonsson som kör med Hansson. Och så är det Lesund och Johannesson som kör. Och sjunde back är Craig Shearer. Och Jonsson som har förlängt den här matchen som sagt. Men första matchen i SHL i Husqvarna Garden. Och ja, vi får se hur det blir den här matchen. Är... ja, jag tror känslan är liksom att HV vinner, men sen om man kollar till statsen och sånt så är det egentligen det vi som ska ta en seger ikväll. Och jag tror att det blir en jämn match, vi säger 4-3 till oss, 4-3 till oss mot HV71 på ordinarie matchtid. Sätter jag mina målskyttar, vi säger, Höglander gör mål, Tamlin gör mål och så går, ja, så jag är... Rick Jelin har mål för oss och Simon Ryfors gör ett mål. Som det är de som jag tror kommer göra mål också. Så 4-3 var det vad jag sa. Ja, 4-3 tror jag det blir. Som sagt. 4-3. Som sagt, om ni gillar de här videorna, glöm inte tumma upp det. Kommentera något under sedan. Prenumerera och slå på något klockan för att inte missa något. Så sätter vi igång med gamet. Så vi kommer att se alldeles strax där. Nya kedjeenheter i HV med första linan med Elias Andersson är intakt. Här spelar ju Elias Andersson med Linus Sandin och Anton Fredin, de som var så ruskigt bra på försäsongen. Ja, det var ju hela HV.1, en stark försäsong, men tyngre nu när de två tidigare matcherna också mot Frölunda och Örebro. Det är knappast han spelat, det har blivit förluster för HVs del. Kristoffer Rifalk med en bättre start då med seger i premiären mot Linköping. Matchen för honom den här säsongen. Det är Marcus Linde och Mikael Andersson som är domare. Och med Sebastian Malmqvist och Örjan Åhlén som kvällens linjedomare. Då så, kör vi! HV71 i sitt blågula ställ mot grönvita. Christian Sandberg drar på sig en utvisning för en interference. Efter en situation där nere framför HV-kassen. Vi ser det här igen. Lassar av. Direktiven till HV-spelarna. Han hade en ganska positiv inledning här. Det var ett bra powerplay även om det inte resulterade i mål. Så hade man några riktigt vassa möjligheter. Nu blir det ju första möjligheten för Rögle den här kvällen att spela numerärt överläge. Christian Sandberg i utvisningsbåset. Rögle som var heta i powerplay i Linköpingsmatchen. Daniel Saar alltid viktig i den här spelformen. Målskytt för andra matchen i rad. Och precis när HV blir fulltaligt efter utvisningen på Christian Sandberg så får Tamberini den stora chansen. Och han är ju glödhet. Han hittar rätt. Adam Tamberini, vilken värvning Rögle har gjort där ifrån Modo. Han var en attraktion i Hockeyallsvenskan och han kommer med största säkerhet bli en attraktion i SHL också. Där när han
period som slutar 1-0 till gästande Rögle BK. Bra spel av Kristoffer Rifalk, målet som hade en del att bestyra. Och målskytten, inte oväntat, Adam Tambellini. Riktigt elegant när Rögle hade tryck i sitt powerplay-spel. Men Rögle har varit stabilt och tätt bakåt. Rifalk trygg i målet och framåt har man en viss Adam Tambellini. Adam, what do you say about the first period tonight? Yeah, I like their intensity. I like their start. And going on the power play, which is nice. Yeah, you keep scoring goals. What do you say about this one? Yeah, it was a great play by Jelly at the top. I kind of got the puck in a good spot and tried to hit my spot, and I did. Yeah, it was a good spot. Yeah. You seem to play tonight with great confidence in the whole team. Yeah, I think so. I think we had a really good opening night, and I think we're just trying to roll that into that. If you look ahead to the second period, what do you want to see from your team? Same thing. Keep skating. This is a fast-paced team, and I'll try and play them down low, and it should be fine. Okay, thanks, Adam. Thank you. Adam Tambellini, mycket nöjd med den första perioden, och klart han ska vara det. Ja, då är vi tillbaka med efter den första period mot HV71. Vi går ut starkt, tycker jag ändå. Vi skapar bra läge och så. Sen händer det någonting efter HVs första powerplay som de får. Vi viker ner oss, vi slarvar för mycket. De får jävligt hög press där också efter. Och jag tycker att HV är klart bättre i denna perioden, även om vi leder med 0-1 mot HV. Och det kommer ett powerplay-mål, eller när powerplayet är slut så kommer målet. Och Adam Tambellini gör det riktigt bra. Står fri där och ja, HV kan inte göra någonting. Det är bra skott rakt upp i krysset och ja, 1-0 helt enkelt. HV är lite bättre än oss, men nu tar vi andra och kör över dem helt enkelt. Nu kör vi över dem. Och nu fortsätter vi. Nu får in 1-2 mål till och där stänger vi matchen där efter. Som sagt, men ja. Det var ju som en gång den första perioden och vi fortsätter med andra helt enkelt. Så får vi hoppas att vi kan trycka dit någon puck till nu. I alla fall. I läge. Men så blev det när Johannesson tappade pucken. Bergström har gott om tid på sig att fundera. Var ska jag placera den? Inte lätt att överlista Kristoffer Rifalk. Hemma laget. Strålande passning av Elias Andersson. När HV till slut lyckas överlista Kristoffer Rifalk. Levin, i kvällens första HV-mål. Elias Andersson med den smarta passningen. Framförallt är det den där manövern som öppnar upp. Och så passningen då. Samuel Johannesson med 2-1-målet. Kedjan i Rögle. Höglander. Och Istedt. Och så kommer han ju perfekt här. Backen Samuel Johannesson. Och kan få den här avtrycka in 2-1-pucken. Återigen med kommando då. Målmässigt. Här är Husqvarnagarden. Han hade 1-0 efter första. Nu har 2-1 efter andra perioden. Som ett mål förra säsongen i SHL. Ung talang från Halmstad som att Rögle återtog ledningen efter Anton Bedins kvittering. Samuel Johannesson, vad säger du om spelet i andra om vi börjar där, Samuel? Ja, men helt okej tycker jag. Vi har ganska många långa avtal. Mycket bra spelare i offensiv zon, men ändå lite misstag i egen zon. Förra SHL-säsongen gjorde du ett mål och nu har du redan gjort ett mål den här säsongen. Inte så ofta du blir målskytt. Nej, det är kul när det händer. Vad säger du om förarbetet? Nej, jag ser väl egentligen bara att vinna pucken i hörnet där och den såg ut i Bifos som går runt målet och jag får ett bra skottläge och försöker ta skott där. Du är en ung back som får mer och mer förtroende. Vad
Vad känner du blir viktigt för dig den här säsongen för att kunna utveckla ett ytterligare kliv? Jag kommer in i det mer och känna på ännu mer spel i SHL och vara mest jobba på defensiv och ändå bara mest komma in i det. Känns det att det är skillnad mot förra säsongen? Ja, känns det att du fått lite rutin? Ja, det tycker jag. I och med att man var väldigt förra året så man fått lite rutin, men det kan bli bättre. Ja, det blir det säkert. Tack så länge, Sabe. Tack så mycket. Och är då två spelade perioden klara. Två spelade perioder klara. Och vi leder mot HV71 med 2-1. HV71 kvitterar i powerplay till 1-1. Och sen kommer Samuel Johansson och gör 2-1. Och vi börjar bäst de första 5-6 minuterna där. Och sen kommer HV in i matchen. Skapar lägen. Får med sig ett powerplay. Brister står i målområdet. Därefter gör de mål. Och sen när Johansson gör mål i powerplay är det inte, men han gör mål i alla fall. Jag tror i alla fall inte det är powerplay, men han gör mål. Bra spel av alla på planen då, och därefter tyckte jag vi tog över matchen lite igen. Det är ju en match som sagt, väldigt jämn match, och nu tittar vi och kör in för en tredje period och vi hoppas vi vinner då och sätter in någon mer puck. Du behövs verkligen för att sätta press på HV, som sagt. Vi ses efter tredje perioden och då har vi vunnit en match. Eller? Då kanske vi har vunnit detta gamet. Vedin upptäcker den lösa pucken framför mål. Kan kasta sig efter den. Så ger Simon Ryfors Rögle ledningen. Återigen. Precis efter att Vedin kvitterat. Ja, det svänger snabbt i hockey. Så här såg det ut. Strömberg som verkar ha läget under kontroll, men får inte undan pucken. Eller till det Ryfors med en backhand som kan placera in den bakom Gunnarsson. Där måste ju Strömberg få undan pucken. Everberg försöker ta undan. Lyckas också. Martinsson fångar upp. 15 sekunder kvar. Sen kommer Anton Vedin, tvåmålsskytten för HV. Upp mot Martinsson. Vinner 10 sekunder kvar. Ska HV få en sista möjlighet att kvittera? Nej, det kommer inte gå. Ser tiden är ute. Rögle tar sin andra raka seger. Vinner 3-2. Och för HV71 så är det tredje raka förlusten. Simon Ryfors blir matchhjälte med det där sena målet. Det hade bara gått 16 sekunder efter Vedins kvitteringspuck när Ryfors avgör matchen med sitt 3-2-mål. 16 sekunder mellan målen bara. Ja, Simon Ryfors, såklart den stora matchhjälten, men tillsammans med Kristoffer Ifall ska vi säga, som gjorde en stor match i målet. Det till att Rögle vinner sin andra raka seger här i säsongsupptakten. Ja då, vi vinner den här matchen med 3-2. Sent mål av HV71 och sen kommer Karmanna Simon Ryfors får lägga in en puck till 3-2-an i slutet där, och vilken karma för HV. HV tränar man inte glad, men det är inte HV heller. Men det är vi som är gladast när vi tar tre tunga poäng mot HV. Efter en andra perioden då, när vi kom in till tredje perioden, vi la oss väldigt lågt ner hela perioden. Vi la oss i någon sorts försvarsspel som var riktigt effektivt och bra tills 2 minuter innan HV gör kvitteringen, lite slarvigt av Rifalk där i kassen och lite klumpigt mål HV får. Och sen kommer dock Simon Ryfors och pangar in den bakom Gunnarsson i kassen och till 3-2. HV var väl det bättre laget tycker jag ändå i matchen, men det är ändå vi som är det bättre laget som vi var. Om man säger så. HV spelade bra, men det var vi som var bättre lag i det offensivet. Det var vi som var bättre lag i defensivet. Det var vi som gjorde fler mål då och släppte in mindre mål.
Och lite slarviga utvisningar tyckte jag vi tog idag. Bland annat linbristet som gjorde, gav HVs kvittering i andra perioden, va? Tror jag det var. Nej, det var ju första perioden var det nog. Någon period i alla fall. Andra eller första. Och sen var det ju, ja, det var en bra match av oss helt enkelt tycker jag ändå. Men HV var bra och det är rättvist att det blir ändå 3-2 tycker jag. Att det blir uddamål. Jag tippar 4-3 men det blir 3-2 istället. Uddamål som sagt. Gången i alla fall. Om du gillar denna serien, glöm inte tumma upp det. Kommentera. Prenumerera. Så på notisklockan. För att du inte missar nästa avsnitt. Så kommer vi höras på torsdag. Eller dagen efter. Vi får se hur det blir med redigeringen. Så får du där. Ha det gött. Så ha det fett. Och hej då helt enkelt.